Välkomna till ett nytt Storvreta News. Mitt namn är Håkan Färngren. Idag så befinner vi oss kanske på en av Sveriges bästa arenor, IFU Arena här i Uppsala. Med mig idag målskytten Henrik Stenberg. Välkommen. Tackar, tackar. Som tränaren Hannes Öhman. Välkommen. Ja, tack så mycket. Som vanligt, vi ska prata om lite som har varit och se fram emot bortamatchen nu mot Mullsjö söndag 20 november klockan 17.00. Och som vanligt så är det webbsändning och den börjar 16.55. En match kostar 89 kronor, men stöd gärna Storvreta och köp månadsabonnemanget för 199 kronor. Ja, analys. Matcherna som har varit. Karlstad igår. Hur var det? En rolig match, tycker jag. Vi börjar riktigt starkt. Drar ju från 3-0 på 3-4 byten, tror jag. Och stänger matchen nästan där. Mm. De får väl 3-1 för mig. Eller 4-0, sen 4-1. Ingen fara på taket igår. Nej. Liknande matchbild som mot Varberg. Ja, dra lite snabbt när vi ändå inne på Varberg. Var det exakt samma matchbild ungefär, eller? Ja, i stort sett. Nu var vi lite mer överlägsna igår, tycker jag, men kanske mot Varberg rent målmässigt. För det är tidigt. Det var jämnare i början med 2-1 efter andra och sådär, men... Nej, jag tycker vi gedigen insats från start igår. Ja. Och så stor skillnad mot början av året där vi kanske inte gjorde de här målen. Och då blev det jämnt och så fick vi jaga. Mm. Nu är det de som får jaga på oss och då blir de här skillnaderna. Mm. Det är jätteskillnad, tycker jag, i matcherna. Mm. Som tränare måste också vara nöjd med de här två matcherna, eller tre matcherna, vi backade till Helsingborg också, vi gjorde mycket mål. Precis, nej men det rullar på och jag tycker ju det är effektiviteten som är betydligt bättre, tajmingen hos alla. Vi sa ju det i början på säsongen att vi hade ju lite innebandyträning inför seriestart, helt medvetet att vi satsade hårdare på fysen och var fysiskt förberedda, och det tycker jag vi ser också resultat av nu, att vi orkar betydligt bättre och kör över många motstånd på det. Men sen är det ju när innebandyträningen kommer igång och tajmingen börjar sitta och passningarna sitter på bladet på ett annat sätt och inte hoppar och studsar, så kommer utdelningen på ett annat sätt. Och det tycker jag vi skördar frukt av just nu. Mm. Egen form är över 500 poäng. Mm. Va? Ja, otroligt. Hur känns det? Du var ju borta två matcher, men tillbaka i hetluften. Ja, det var ett tag sedan nu. Jag var borta, men Jimmy var borta också. Ja. Så det är jätteroligt. Det börjar flyta på. Mm. Kul att få köra ihop femman första gången på länge. Ja, precis. Så det var jätteroligt faktiskt. Ja. Kände, alla tyckte det var roligt i vår miljö att köra. Det känns som från start. Ja, precis. Hur skönt är det för dig som ledare när alla killar är tillbaka ordentligt? Och just framförallt målskyttarna är tillbaka. Vi pratar Jimmy, vi pratar Henrik. Precis. Många andra också, men det är just de två som leder för tillfället. Mm. Ja, men det är den formationen som går bäst just nu. Så är det ju. Vi vet ju av erfarenhet att det där går ju upp och ner. Vi har varit inne på det och berört det i gruppen. Att hur ska vi kunna få igång båda ledande formationerna och även tredje formationen liksom samtidigt. Men under hela min tid i Storvreta och långt innan det, så det är oftast den formation som går bra och den andra går jämnt. Så men det är väl det jobbet vi har att göra, att vi kan liksom lyfta samtidigt. Jag hade ju hellre sett att båda formationerna hade gått 3-4 plus igår istället för att en formation går plus 7 och den andra går 0-0. Men nu är det så här och det är bara glädjas över att grabbarna har ett stäm just nu och Henke och Jimmy är ju i kalasform. Så det är bra. Kommer ihåg i fjol då berömde vi otroligt mycket andra formationer i början av säsongen. Medan första hade svårt att komma igång, men sen kommer de och det var ju ett SM till slut. Så att, som du säger, får vi igång alla två, kanske till och med trean ordentligt som behövs, tror jag. Ja, jo, men så är det ju. Det är klart vi behöver ha tre formationer, men alla tre behöver inte producera så länge man gör sin roll. Och gör den enligt vad vi vill att den ska göra, så räcker ju det, så att säga. Men det är klart, vi kan ju inte ha en första femma som ska gå 1-1 i matcherna. Det rimmar ju inte riktigt mot filosofin, utan där behöver vi snäppa upp och få igång fler personer. Som sagt, stämmer över 500 poängar. Många mer poäng kommer du kunna producera i år, tror du? Känns det någonting? Det är en jävla svår fråga. Men... Ja, det är jäkligt svår fråga. Men alltså, allting känns ganska bra nu. Ja, det går ju upp och ner. Så enkelt är det. Man har spelat 10 år nu i den här serien och man vet att det är bara flyta när det flyter. Och sen kommer dalarna och hoppas att de inte blir så långa. Liksom. Mm. Det är inte så mycket att fundera på. Någon tar slut och någon börjar om igen. Det är så. Gå upp och ner. Erfarenhet som du som spelare gjorde också mycket poäng. Är det någonting du tycker Henrik ska tänka på? Det ska man inte tänka. Man kanske bara ska inte rocka. Nej, men man ska ju absolut inte tänka allt för mycket. Man måste ju bara bibehålla hungern att man vill göra mycket. Mm. Jag sa till Henke innan matchen, precis innan första teket, att du har 3/4 till 500 i karriären. Så att ju snabbare du gör dem, desto bättre blir det. För jag tog det 3 byten så hade han gjort det. Så att, någonstans så lyssnar jag ju på gubbarna här. Ja, men det är bra. Nej, men det är klart att alltså, rid på vågen.
känn boosten, ta åt dig självförtroendet och sen bara kör. För att jag menar, när man har ett flow så vill man ju inte, så tror jag som Henke, ha ett VM-uppehåll här utan matcher. Utan nu vill man ju spela match varannan dag för att man är i sånt härligt flow och allting bara sitter där. Men det är bara gnugga och vara hungrig hela tiden. Precis. Kastar om lite här i manen. Och så kommer han inte med landslaget. Nej. Hannes? Nej, han har inte där att göra tycker jag. Nej. Vi håller honom hemma så att vi får hålla honom i form. Nej, men skämt och så, det är klart att han är given i min bok. Ja. Men så är det ju. Både han och Viktor Klinsten är ju de jag skulle sätta in först om det skulle vara en sadden i en SM-final. Mm. Det är de två spelarna jag placerar ut på plan först och främst. Så att, och lämnar man sådana utanför en VM-trupp så måste man ha förbannat bra spelare. Ja. Så att, men av de spelarna som är i landslaget så har inte majoriteten vunnit SM-guld. Så jag vet inte om de vet vad det handlar om egentligen. Nej, det är ingen tillfällighet att det är han som har förra VM-finalen heller. Nej, precis. Men har man råd att hålla dem borta och tycker att man har tillräckligt stark trupp ändå så fine, det får stå för honom för landslagsledningen. Ja. Men det är bara att säga lycka till. Vi får hoppas att förbundskaptenen har gjort rätt ändå på något sätt när det står med guldet, hoppas för dem. Hur kändes det att bara få ett sånt här besked? Får man ställa den frågan? Ja, alltså beskedet har vi vetat om länge. Okay. Så det var ju inte som för Victor som fick ett besked. Sådär, det tror jag är en stor skillnad. Ja. Jag har ändå haft det länge och vetat om det. Så då blir det ju lång tid att ha på mig. Så det är ingen fara. Nej. Jag tror värre för dem som får det direkt. Ett hugg liksom. Det tror jag tar hårdare faktiskt. Som du var inne på det, vi har ett uppehåll nu. Vad gör resterande spelare som inte får med i VM? Hur ser upplägget ut? Ja, nu var det ju bra att vi bara fick tre spelare med om man ska liksom vara lite... Men så är det ju. Så att nu har vi ganska många hemma, vilket är en fördel. Nej, men vi kommer ju att variera träningen lite. Vi kommer att göra lite annat än innebandy. Vi kommer att fokusera mycket på fysen såklart. Som vi har fortsatt med enligt plan. Så att vi är pigga och fräscha hela tiden, tar hand om kropparna. Spelar lite badminton har vi planerat och lite andra roliga aktiviteter. Bra, sen ger vi lite längre ledighet. Vi drog lärdom av förra VM:et när vi körde hela tiden. Och nu ger vi grabbarna långledigt så att de får verkligen koppla bort och återhämta sig. Och så får de sköta sin egen träning vid sidan av bara och gör det på egen tid. Så lägger vi upp det i år. Nästa hemmamatch är som sagt så långt bort som 17 december. Då spelar vi lite badminton. Ja, det är roligt. Det är roligt. Ja, fotboll också. En annat negativt kan jag tycka lite som äldre gubbar. Publiken. Mm. Vart är publiken? Bägge två är ju med i marknadsgruppen så här får ni... Vem tar bollen först? Henrik. Vad publiken är? Ja. Jättebra fråga. Det finns ingenting jag tycker som är skillnad nu mot tidigare år. Alltså rent... Så här, det är en ny hall, visst det är skillnad då. Det är väl jätteskillnad. Borde inte vara negativt. Nej. Borde man kunna vara positiv i affekt. Mm. Men än så länge har vi inte fått igång den. Hannes? Nej, men det är säkert många aspekter som spelar in. Det är fler matcher i år. Vi hade ett jättetätt spelschema i oktober. Med mycket matcher. Vi hade ju liksom två matcher hemma i veckan i princip. Så att det spelar en roll. Tillgängligheten till arenan är annorlunda än tidigare. Det är annan prissättning på arenan, det är andra möjligheter. Alltså det är många saker som spelar in. Sen tycker jag också att svensk innebandy haltar lite i profiler. Det är inte jättemånga profiler i motståndarlagarna som kommer hit som är värda entrépengen alla gånger. Nej. Man väljer att se matcherna på webb-tv istället. Tillgängligheten till att se alla matcher på webben. Det är en väldigt billig peng. Gör att man kanske väljer att göra det ibland. Jag tror inte att innebandyintresset är mindre. Utan det är bara det att man har, tiden är det vi kämpar mot hela tiden. Det är inte, jag tror inte att folk tycker att det är för dyrt eller för jobbigt att ta sig till arenan. Utan det är tiden man har och den värdesätter man på ett visst sätt. Och för oss gäller det hela tiden att jobba vidare med arrangemangerna och kolla vad vill publiken ha så att det blir en arenaupplevelse. Nu öppnar vi upp här uppe på terrassen för allmänheten att komma upp och käka innan match. Så man kan liksom få samma möjligheter som vem som helst. Och så letar vi oss fram och matchtider, matchdagar. Allt sånt spelar in. Ja, och vi är i en ny arena. I Fyrishov hade vi varit i 15 år. Ja, det var ju inrutat, ja. Konceptet var klart. Vi visste exakt hur vi skulle göra. Här är det helt nytt. Vi börjar från ett tomt blad. Har det blivit någon skillnad på entrébiljetter, alltså entrépriser? För det tycker jag att jag hör att folk säger om att det har blivit dyrare. Ja, det finns dyrare platser, absolut. Det gör det. Men det finns lika billiga biljetter också som du hade i Fyrishov. Så att,
det är ett tunt argument kan jag säga. Sen kan man tycka att ja, men jag satt ju alltid på långsida i Filosof. Ja, men det fanns bara långsida i Filosof också. Ja. Så att, ja. Jag tror att kortsidorna är underskattade faktiskt. Om man, ja. Om man är innebandyt intresserad, ja. så att titta en match från kortsidan och se hela planen så här, så ser man ett helt annat djup och helt andra möjligheter än vad man gör från långsidan. Så att det kan jag rekommendera. Så att det är faktiskt... För den innebandyintresserade så finns det inte en enda landslagstränare eller scout som inte skulle sitta på kortsidan, för att det är där man ser som bäst. Ja. Så att det är, men det är de som gapar tomma. Ja. Då hör du republiken. Det är bara att komma hit ändå. Jag är inga på långsidan nästa match. Nej, precis. Bra killar. Vi blickar framåt nu då. Matchen nästa match mot Mullsjö. Där vi alltid tycker det brukar vara jämna matcher. Vi har väl planerat hur... Kan vi bibehålla formen? Vi hoppas det. Ja. Det är ingenting man ser till att inte ska hålla formen. Sen går det upp och ner, som sagt. Ja. Mullsjö bort är alltid en tuff match för de flesta lagen, i alla fall för oss. De verkar älska att försöka slå oss där nere. Mm. Det har blivit efter alla slutspel där Palli vi haft nere och allting. Så det blir tuffa matcher, garanterat. Mm. Men det brukar vara väldigt roliga matcher nu, tycker jag. Mm. Så jag tror det kan bli en skön avslutning innan det blir nästan en månads uppehåll. Ja, så det är ju... Det är inte så mycket att spara på för någon. Nej. Bara som du säger, Mullsjö. Jag tycker Mullsjö är otroligt roliga att titta på. De spelar faktiskt en relativt offensiv innebandy. Så att... Tränare, hur har vi analyserat eller hur har vi lagt upp matchen till helgen? Det har vi inte gjort än. Nej. Det är bara dagen efter förra fighten och vi har ett återhämtningspass idag med lite fys. Så att jag och Stefan kommer att sätta oss här de närmsta dagarna och ta fram matchplanen. Så att, men det är ju sådär, jag menar, form och självförtroende, det är en färskvara. Så det gäller att bara att inte tänka för mycket och bara köra, så tror jag att vi har alla möjligheter och goda förutsättningar för att ta 3 poäng, så är det. Matchbild, vad tror du? Tror du det kommer att vara som vanligt, som du säger, att det alltid brukar vara de här tuffa matcherna, eller tror du att de har mer respekt nu när Storvete har gjort mycket mål, eller? Nej, det tror jag inte. Jag har aldrig tänkt på vilka vi möter om de har gjort mycket mål innan eller inte. Nej. Och det brukar gå upp och ner och de matcherna speglar inte varandra. Nej. När man visar videos från när man möter något annat lag så spelar man i fall inte lika när man kommer hit. Så det, nej. Men det är ofta sådär. Så det är, man tar matchen när den kommer. Mm. Du vet ungefär hur de spelar, ungefär hur det kommer bli. Mm. Och sen är det bara att köra ditt spel du har tränat in. Det är inte så mycket annat att göra. Och tuff match blir säkert. Precis. Det är de flesta matcher. Har vi mött Mullsjö i år? Vad säger du? Ja, resultat. Oj, vi torskade 7-4 tror jag, va? Något sånt. Var det premiären, hemmapremiären här i arenan. Så att, nej, men vi har ju såklart revansch att utgräva där och vi får väl kolla vad vi gjorde, vad vi gick bet på. Det, mycket vet vi om och det gick vi igenom efter den matchen, så det är bara att ta upp den matchgenomgången från förra matchen och se vad vi gjorde fel. Och det har vi jobbat bort också, mycket av de grejerna. Vi var inte i fas när vi mötte dem rent spelmässigt och formmässigt. Så att nu kan vi ju mäta oss på lika villkor, kan jag tänka mig, för första gången mot dem i år. Så att det ska bli intressant att se. Jimmy, kommer han vara laddad? Ja, är han inte alltid det då? Ja, var det inte någon skada? Var det fjol det kanske? Ja. Eller när han trampade snabbt? Han var hemma då? Ja, var det? När alla var skulle komma. Ja, liksom. precis. Jag hoppas vi slipper. Någon mera om IF Arena? Vad väntar? Nej, det vet vi ännu inte. Det är 17 december till nästa hemmamatch. Mm. Så mycket jobb görs fram till det datumet med vad vi ska ha för nyheter och så vidare. Det kan dyka upp någon jultomte och lite julklappsutdelning och någon barnhörna kanske, eller någon barnpassning. Mycket som vi funderar kring, hur vi ska liksom locka barnfamiljer och övriga åskådare med. Det är en lördagsmatch med allt vad det innebär. Terrassen är öppen för alla i månadplats. Balkongen här är fri liksom. Det är liksom, vi jobbar stenhårt med att titta och hitta koncept. Och håll utkik på hemsida och biljettsida, så kommer nyheterna där. Bra. Och då kan det vara bra att vi tar 3 poäng nu då, så att alla vet att vi vinner när vi startar om sen igen. Det roliga för alla. Förhoppningsvis har vi väl en 3 nyblivna världsmästare också som vi kan hylla lite och precis, sådär. Så precis. Vi får se. Bra. Är det något mer vi vill tillägga innan vi avrundar? Jag är nöjd. Du är nöjd? Du är alltid nöjd? Jag är alltid nöjd. Så länge publiken börjar komma så får man bli lite roligare för grabbarna. Som sagt, nästa match för Storvreta är bli borta mot Mullsjö nu på söndag 20 november. Matchstart klockan 17.00. Och som vanligt så är det webben som ni kan köpa en match. Tack, pojkar. Tack. Tackar.